Salam alaikum. Mitt namn är Katra Shukri som sagt. Jag ska läsa upp 2 dikter här idag. Och den ena dikten heter Vit privilegium. Och det handlar helt enkelt om vita privilegium och hur jag känner som en rasifierad kvinna angående det. Ja. Låt oss prata. Låt oss prata om vit privilegium. Låt oss prata om den vita mannens makt. Den vita mannens samhällskontrakt. Där principen är att få in så många lax som möjligt utan att bry sig ett smack om de som ligger längst bak. Ibland kan jag förstå att alla dessa privilegier han besitter kan vara svår. Tungt för hans axlar, svag för hans kropp. Det måste kännas jävligt skönt för honom att inte bli bedömd. Skönt för honom att inte bli bedömd utifrån hudfärg, hårfärg eller sitt utländska klingande namn. Skönt för honom att sitta högst upp på samhällshierarkin och säga att det här landet grundar sig på demokrati. Det där kallar för den vita mannens hyckleri. Jag, en rasifierad kvinna och beslöjad muslim, lever i ett komplext samhälle där den vita mannen får min tolkningsföreträde grundlös. Vad vet han om att leva under förtryck? Vad vet han om diskriminering? Vad vet han om segregering, traumatisering, isolering och klassificering? Jag är fullt kapabel till att föra min egen talan, trött på denna struktur som bara gynnar de vita, trött på att behöva slita och kriga. Ja Allah, sådana dessa till dig vänder jag till dig, den allsmäktige. Ja Allah, sänk ditt raseri över de orättvisa med haq besegra. Ja Allah, jag räknar redan dagarna till min pension. Överhört försvagad, obeskrivligt utschasad, psykiskt utmattad, fysiskt utpumpad. Låt oss prata om vit privilegium. Tack så mycket. Den andra dikten jag ska läsa handlar om självkärlek. Självkärlek. Så enkelt men ändå så komplext, så nära men ändå så långt bort. Syster, om Allah sa i Koranen att han har skapat dig perfekt, hur kan du då tvivla på han som alltid har rätt? Och jag förstår att det inte är lätt som en plätt, och jag förstår att ditt synsätt har påverkat din syn på olika sätt. Men det du måste förstå, käraste syster, är att allt som är skönhet, sällsynt och värdefullt i den här dunja har Allah förseglat. Han har värnat den, skyddat den och förvarat den. Wallahi, det är diamanten som bara kan hitta 20 mil ner i marken. Det är den skimrande pärlan som är skyddad av en gnistrande snäcka. Det är guldet som ej kan ses med blotta ögat. Och jag är väl bekant att kämpa emot shaitans viskande där han säger att det inte skadar att visa lite och lite till. Måste själv dra mig tillbaka, påminna mig gång på gång varför jag ser ut så här. Skönhet är ej för alla. De säger, håll dina vänner nära men dina fiender närmare. Jag har tagit det citaten bokstavligen. I flera år har jag gått hand i hand med min värsta fiende. Du vet han som säger att du inte kan, att du måste förbättra dig för att folk ska acceptera dig, för du duger inte till. Du vet han som odlade hatets rötter, destruktiva tankemönster. Han brukar oftast kallas för din inre röst. Låt aldrig den rösten överkliva din tröskel. Från en syster till en annan. Glöm inte att älska dig själv när du är högst upp på toppen, men när du också är längst ner på botten. Glöm inte att älska dig själv när alla är med dig, men också när alla är emot dig. Glöm inte att älska dig själv för kvinnan du var igår, men också för kvinnan du är idag. Syster, låt mig hjälpa dig torka bort tårarna från dina kinder. Jag vet att du har kommit en lång väg, och jag vet att vägen hit var krokig. Upp med huvudet, rakt med ryggen för hjärtat. Det är din tid att blomstra, din tid att växa och din tid att glänsa.
självkärlek. Så enkelt men ändå så komplext. Tack så mycket. بالحروبي سيد الرب